Ipaden såg ut att vara i perfekt skick. Nästan som ny, förutom några skavmärken på skärmen. Ingenting verkade trasigt. Och bilderna visade att den fungerade perfekt. Jag visste så fort jag såg den att den skulle bli min. En del av min hjärna sa till mig att det var för bra för att vara sant. 350 kronor för en iPad i nyskick? Det är något som inte stämmer. Men den snåla delen av min hjärna vann. Och så småningom var jag mitt uppe i förhandlingarna om en mötesplats för köpet. Både jag och ägaren till plattan var överens om att det bästa stället att träffas var hemma hos honom. Han bodde ganska nära mig och det fanns inget bra ställe mitt emellan oss. Han gav mig några konstiga instruktioner att följa när jag kom hem till honom. I hans e-mail ville han att jag skulle ta iPaden från altanen och lägga pengarna under dörrmattan. När jag frågade varför han inte bara kunde komma ut och prata med mig så svarade han inte. Jag borde anat att det var något skunt med hela arrangemanget efter det men jag blev så förblindad av vad som verkade vara ett riktigt fynd att jag inte brydde mig om att ställa fler frågor. Då det var dags att genomföra köpet körde jag de 15 minuterna till hans hus som låg i ett vanligt bostadsområde Gräsmattorna var välklippta och husen såg fräscha och välskötta ut. Så fort jag körde in på uppvarten var det dock uppenbart att min nya affärspartners hem var ett undantag. Det växte ogräs mellan klipporna på trottoaren och altanen var täckt av skräp av olika slag. Såsom stolar, radioapparater och andra redskap. Jag undrade varför inte den lokala villaföreningen inte var efter honom. När jag började närma mig dörren märkte jag en rutten som kom inifrån. Jag beslutade mig att skynda på och dra så snabbt jag kunde. På välkomstmattan vilade den magiska lådan som tydligen innehöll min nya leksak. Jag drog ut 350 kronor ur fickan och la kontanten under mattan. Innan jag gick ropade jag ”Tack!” Sedan drog jag snabbt därifrån och körde hem. Huset hade gett mig en dålig känsla. Som om något dåligt hände eller skulle hända där. När jag satt i mitt vardagsrum för att öppna kartongen som förvarade apparaten upptäckte jag några ord som hade skrapats i stora bokstäver på botten som jag inte hade sett innan. Kolla anteckningarna! Stod det i gigantisk, rörig handstil. Det gjorde mig extra förvirrad. Men jag bestämde mig för att lägga undan dessa tankar medan jag drog ut iPaden. Den såg ut precis som på bilderna. Den var i bra skick och hade bara några få märken på skärmen. Jag startade den och swipade för att låsa upp skärmen. Direkt märkte jag att apparaten uppenbarligen inte hade fabrikåterställts. Bakgrunden visade en bild på en enorm svart labrador och ett antal appar som jag var säker på att inte var standard iOS-appar. Jag skulle just gå till inställningarna för att återställa iPaden när jag kom ihåg orden på lådan. Jag bestämde mig för att kolla anteckningarna för skojs skull. Det var förmodligen bara ett skämt. Den tidigare ägaren försökte dra på min bekostnad. Men jag bestämde mig för att spela med. Jag swipade över till den första skärmen med alla standardappar som foton och kartor och tryckte på anteckningar. Jag såg direkt att det fanns tre inlägg. Tidsstämplarna visade att de hade skrivits ungefär samtidigt. Cirka en timme innan jag hade kommit till iPad-ägarens hus. Jag bestämde mig för att läsa anteckningarna i kronologisk ordning från när de skrevs. Detta är en exakt transkription av vad som stod. 12 juni 2021 12.17 Jag måste berätta detta för någon. Jag vet att ingen kommer att tro mig. Och jag är inte säker på vilken nytta det kommer att göra, om du nu gör det. Det är för sent nu i alla fall. Jag borde nog börja från början. Jag levde ett hyfsat normalt liv. Spenderade större del av min tid hemma med min hund Lady, som du förmodligen såg på min bakgrundsbild. Jag jobbade hemifrån och var helt nöjd med mitt liv. En dag började jag känna mig extremt konstig. Jag fick tryck i öronen utan någon anledning och min mun blev jämnt uttorkad. När jag arbetade fann jag det svårare och svårare att koncentrera mig på det jag gjorde. Jag är en väldigt fokuserad person, så det här var väldigt onormalt för mig. Mitt sinne vandrade och jag tappade helt tråden. Jag tänkte inte så mycket på allt detta. För jag trodde jag skulle må bättre dagen efter. Men när några timmar gick blev symptomen bara värre och jag började få huvudvärk. Jag somnade och hoppades på att vilan skulle göra det bättre. Men dagen efter hade min huvudvärk förvandlats till en smärtsam migrän. Ibland avtog smärtan. Men efter några timmar kom den alltid tillbaka med större intensitet. Detta pågick i flera dagar. Jag bokade tid hos olika läkare som alla skrev ut recept på vanliga smärtstillande tabletter. Ingen av dessa läkemedel fungerade och jag började bli desperat. Jag kräktes ofta och efter en vecka började jag spy blod. Min sjukdom utvecklades snabbt, men ingen läkare eller specialist kunde identifiera en orsak eller en lösning. Det enda de gjorde var att ge mig fler recept på något läkemedel som aldrig hjälpte. Några veckor efter mitt insjuknande uppmärksammade jag några bisarra saker i olika delar av mitt hus. Jag hörde ibland fotsteg på natten, gående längs golvet utanför mitt sovrum. En eller två gånger hörde jag en raspig röst, som ett eko från ett annat rum. Först kopplade jag dessa konstiga händelser till min sjukdom och ignorerade dem. De gjorde mig fortfarande nervösa, men jag tänkte inte så mycket på dem. Min största oro var hur jag skulle bli frisk. Jag kunde inte komma på något som kunde ha orsakat sjukdomen. Jag hade inte rest på länge. Jag brukade hålla mig för mig själv. Jag kunde inte arbeta på grund av mina symptom. Och mitt liv var eländigt. Jag försökte desperat att hitta en kur. Det var slutet på första anteckningen. Jag var förbryllad. Men också nyfiken på fortsättningen. Jag var fortfarande säker på att detta var ett skämt. Om även ett välskrivet sådant. Jag tryckte på nästa inlägg och undrade vad som skulle hända i nästa del av denna märkliga serie av anteckningar. 12 juni 2021 12.38 Som sagt, så tänkte jag inte så mycket på rösterna eller fotstegen. Jag försökte mitt bästa att ignorera dem. Och så småningom smälte de bara in i mitt andra lidande. De blev en i en rad av saker som förhindrade mig från att somna på natten. Olyckligtvis blev ljuden bara värre. Fotstegen blev allt högre och rösterna hördes allt oftare. Rösten var raspig, men jag kunde inte avgöra om den tillhörde en man eller kvinna. Eller någon gammal eller någon ung. Rösten gick inte att identifiera. Den sa väldigt bisarra saker. Jag kunde inte förstå hälften av orden. Men det jag kunde förstå störde mig. De sa till mig att jag var värdelös, att mitt liv bara existerade för att lida och att jag lika gärna kunde ge upp. De sa att de alltid hade koll på mig och att de bara väntade på rätt ögonblick. Vad det rätt ögonblicket var, fick jag aldrig reda på. Jag ringde flera läkare och berättade om att jag upplevde hörselhallucinationer. Men de kunde fortfarande inte hjälpa mig. Jag pratade till och med med en psykolog som gav mig lika lite hjälp som alla andra jag hade rådfrågat. Sent en fredagkväll låg jag i min säng och försökte att inte kräkas. När jag hörde ett ljud utanför mitt rum. Det lät som ett glas som gick sönder. Jag hade inte hört rösterna eller fotstegen den natten, än så länge. Men jag tänkte att det bara var ännu en hallucination. Av någon anledning kände jag dock ett starkt tvång att dubbelkolla. Jag var säker på att ljudet hade kommit från källaren så jag kröp upp ur sängen för att titta. Det tog mig ett tag att komma dit. Jag rörde mig långsamt och ljudlöst för en del av mig trodde att det var ett inbrott. Jag hörde ingenting ovanligt, så jag fortsatte. Till slut kom jag fram till källaren. Det jag såg skakade hela min själ. Min vas, som hade stått på bordet bara för några timmar sedan, låg i tusen bitar på trägolvet. Jag visste att den inte kunde ha ramlat ner av sig själv eftersom jag hade placerat den så nära väggen som möjligt för att den skulle stå stadigt. Jag ringde polisen, men ingenting kom fram av deras utredning. Det fanns inga tecken på inbrott. Och ingenting hade stulits eller flyttats på, förutom vasen. Efter det blev jag allt mer och mer paranoid. Ljuden fortsatte. Ibland insåg jag att saker och ting rörde sig av sig själv, bara lite. Som om de hade knuffats av vinden. Jag visste att så inte kunde vara fallet. Eftersom mina fönster var alltid stängda och min luftkonditionering var sönder för tillfället. Sjukdomen försämrades och jag trodde att jag hade blivit galen. Mitt liv var olidligt. Det har gått över en månad sedan jag insjuknade och det blev bara värre. Jag funderade på att ta mitt eget liv. Men jag höll fortfarande fast vid det lilla hoppet jag hade kvar om att det skulle bli bättre. Efter det började jag se saker. Det är i alla fall vad jag inbillade mig. En gång, när jag gick genom hallen till badrummet, såg jag någon bakom hörnet i slutet av hallen. Jag sprang efter, men den försvann. Runt hörnet ligger mitt kök. Det fanns inga tecken på en person där. Liknande saker började hända efter det. När jag gick in i mitt rum såg jag någon hoppa ut genom mitt fönster. Eller såg jag någon smälla dörren till en garderob just när jag gick förbi. Varje gång jag skulle undersöka dessa händelser försvann personerna. Jag kunde aldrig få en bra titt. Jag var inte helt säker, men uppfattade dem som korta och alltid klädda i vitt. Jag var övertygad om att det bara var hallucinationer. Jag ville inte tro att jag höll på att bli galen. Men det var den enda logiska slutsatsen. Jag bestämde mig för att försöka fotografera dessa incidenter med min iPad. Jag hade alltid den med mig. Varje gång jag såg något konstigt, som rörde sig eller någon som gick runt hörnet, tog jag en bild. Men ingen av dessa bilder visade något ovanligt. Jag har dem fortfarande sparade på iPaden du läser detta på. De ser helt normala ut. Vanliga bilder på min hall eller mitt sovrum. Jag levde en mardröm. Jag blev helt galen. Det var slutet på andra anteckningen. Nu kände jag mig verkligen olustig. Om den här historien var sann, varför berättar den här killen detta för mig? Det verkade lite för otäckt för att vara verkligt. Men jag bestämde mig för att läsa klart innan jag drog några slutsatser. Jag swipade över till den tredje och sista anteckningen. Började läsa det sista kapitlet i denna besynliga serie. 12 juni 2021 13.04 Jag har inte mycket tid kvar. Men jag måste avsluta min berättelse. Jag hade gett upp allt hopp om att fotografera händelserna. Istället gjorde jag mitt bästa för att ignorera dem. Jag gav faktiskt upp i allmänhet. Jag visste att det inte fanns mycket chans att jag skulle bli frisk. Jag var tvungen att säga upp mig från jobbet eftersom jag fortfarande var sjuk och kunde inte arbeta. Jag försummade min stackars hund Lady. Vid det här laget hade jag accepterat mitt öde. Jag var säker på att jag snart skulle dö. Jag skriver bara detta på grund av vad jag såg igår. Jag hade vaknat under nattens mörkaste timmar. Min mun var uttorkad och jag bestämde mig för att ta ett glas vatten från köket. Jag kröp ur sängen och använde ljuset från iPad-skärmen för att visa vägen. Trevande tog jag mig fram, men jag började må illa. Jag försökte hålla tillbaka spykänslan och famlade mig sakta framåt. När jag närmade mig hörnet som svängde in till köket hörde jag ett ljud komma inifrån. Det lät som ett raspigt skratt eller ett fniss. Jag rös, men jag räknade med att det var ännu en av mina hallucinationer och gick in i rummet. Så fort jag klev över tröskeln in i köket flög hjärtat upp i halsgropen. Jag tog upp iPaden och tog en bild av det jag såg. Och Den här gången fastnade den äntligen på bilden. Jag är inte helt galen. Du kan se för dig själv. Jag tror att något har velat plåga mig. Min förhoppning är att genom att berätta detta för någon annan genom att dela mina erfarenheter så har jag befriat mig själv. Jag är ledsen om spöket har gett sig på dig. Kanske gör den det. Kanske gör den det inte. Om den stannar här med mig så kommer åtminstone någon annan veta vad som händer med mig. När sjukdomen väl har börjat finns det ingen utväg. Tyvärr så känns det för sent för mig oavsett. Men jag har fortfarande hopp. Det var slutet på anteckningarna. Jag var extremt förbryllad och hade ingen aning om vad jag skulle tro. Det kunde inte vara sant. Det måste vara killen som spelade med spratt. Jag bestämde mig för att lägga undan min tvivel. Och jag var trots allt nyfiken på den mystiska bilden. Jag lämnade anteckningarna och tryckte på foton. Galleriet var fyllt med ordinarie bilder av dörrar, fönster och korridorer. Detta var förmodligen bilder som iPadens tidigare ägare tog när han såg sina hallucinationer. Det var ingenting speciellt med dem. Men den sista bilden var skrämmande. En enda blick om mig madrömmar. Bilden visade ett kök med kameran riktad mot kylskåpet. Fotet hade tydligen tagits med blixt eftersom man såg en flickas kropp upplyst med artificiellt ljus. Flickan bar en lång vit klänning med spets på kragen. Hon var onaturligt blek och håret var kolsvart. I händerna höll flickan en liten tygdocka som såg ut som en exakt kopia av henne själv. Med samma kläder, hår och ögon. Ögonen var definitivt det läskigaste delen av hela fotot. Hennes pupiller var inte svarta. De var röda. De stirrade rakt in i kameran. Jag tvekade inte att återställa fabriksinställningarna på iPaden den dagen. Jag kan inte glömma ögonen på den där flickan. Varje gång jag blundar ser jag henne stirra in i min själ. Det är en hemsk känsla. Jag bestämde mig för att hela historien var ett dåligt skämt. Den tidigare ägaren till iPaden hade skrivit hela historien och photoshoppade bilderna för att skrämma mig. Jag fortsätter med mitt liv som vanligt. Dessvärre tror jag nu att killen talade sanning. Jag tror att hans plan fungerade. För jag har nyligen börjat må illa och vanliga mediciner är verklösa. Jag har svårt att fokusera. Jag har behövt ta ledigt från jobbet de senaste dagarna. Ännu värre, fabrikåterställningen av iPaden fungerade inte. Det vet jag eftersom bilden av den lilla flickan som sitter ovanför kylskåpet fortfarande finns bara på plattan. Jag har ingen aning om vad jag ska göra. Ska jag sälja plattan på Blocket, som mannen innan gjorde, innan det är för sent? Eller behåller jag den tills jag dör? Och hoppas att spöket dör med mig? Jag hoppas att någon där ute kan hjälpa mig. För jag ser ingen utväg.